utmanar sociala medier i detta val. Vill du börja, Ylva? Oj. jag tror att det kan ha ganska stor påverkan. Jag pratade med Sied Mirzi, som jag nämnde tidigare, som driver Tunisia Live häromdagen inför valet. Och han sa att han tycker fortfarande inte att de statligt ägda tv-kanalerna, radiokanalerna och tidningarna gör någon bra journalistik. Utan att om man vill få reda på det, så får man fortfarande gå till bloggar och andra sajter och så. Samtidigt så sa han att jag frågade hur aktiva är bloggarna som var aktiva under revolutionen. Och då sa han, jo men de håller på, men de skriver inte så mycket längre. Men vad gör de då? Ja, det är någon som har en tv-show, någon som har en radioshow, någon annan har gått med i något politiskt parti och gör en plattform på nätet för dem. Så att de har liksom, många har hittat andra forum för sin kunskap, om man ska säga. Det var det som han sa, men att sociala medier fortfarande har en påverkan, tror jag. Men tror du det har någon avgörande roll i vem som kommer sätta sig makten? Kommer sociala medier utnyttjas på något sätt för att marknadsföra, få fram en viss vilja som kanske görs via kandidater? Eller hur tänker ni? Alltså, nu, jag har ingen specifik kunskap om vad som just nu sker inför valet imorgon i Tunisien och sociala medier, men jag vet att till exempel i Egypten så pågår det projekt där man via mobiltelefoner instruerar kvinnor som aldrig har deltagit i val hur detta kommer att gå till, talar om vilka de kan rösta på, hur man gör, och hjälper dem på det sättet med informationsspridning, och det tror jag är en viktig del. Nu ser det lite annorlunda ut i Tunisien, liksom samhällena och landsortsbefolkningen, men jag tror att det kan spela roll i den förberedande fasen, kanske mer till fattiga människors behov. Men sen naturligtvis så är det väldigt svårt för mig att uttala mig om den politiska situationen just nu inför valet i Tunisien. Någon mer? Valdeltagandet kommer ju vara ganska lågt. Och det kommer ju såklart påverka sociala medierna väldigt mycket, skulle jag påstå. Att det sen också är väldigt unga som brukar dem framförallt, och att det finns väldigt många fattiga som inte alls kommer i kontakt med internet, gör ju också att det har mindre betydelse. Men det är klart att det har en betydelse. Men jag tror det har större betydelse att man är på plats och verkar än att man är på internet. Det gjordes någon form av undersökning inför hur många som hade registrerat sig i Tunisien för att rösta. Man skulle registrera sig före 16 augusti eller sådär. Och då var det utav ungdomar var det bara 17%, vilket man tyckte var väldigt lågt då. Men så fick jag förklarat för mig att det innebär inte att de som inte har registrerat sig inte får rösta. Utan det innebär att du får rösta vad du vill. Men du kan fortfarande gå och rösta med din ID-handling på ditt röstkontor eller din röstvallokal. Så att det kan hända, man kan hoppas att valdeltagandet blir lite högre. Men som det såg ut där så var det väldigt lågt för ungdomar. Bara tillägga en sak, att det finns ju väldigt många som är analfabeter också, och det är ju det som jag tror i så fall påverkar att de inte röstar, inte så mycket att det är just att de inte använder internet. För att, kan bara dra ett exempel, att de som lyfte fram sociala medier mest när vi gjorde filmen var den fattiga lilla orten Kasserine i Tunisien där de bor i princip i kåkstäder. Det var de som lyfte fram Facebook som deras räddare. Mycket av det hade att göra med att det här talet som Ben Ali höll, anledningen att de inte trodde på honom var för att de gick till Facebook och såg att han säger att de inte använder live-ammunition, medan de går till Facebook och ser att han visst gör det. Så det är klart att där spelar det en jättestor roll om man kan nå de med sociala medier, såklart. Men sociala medier förknippas ofta med ungdom. Och ungdomar, exkluderar man då analfabeter eller äldre? Hur anser ni om det?
Det finns ju även äldre som är aktiva inom sociala medier. Men sen så finns det de som till exempel inte har tillgång till dator eller elektronik på samma sätt. Analfabeter samt de som är betydligt mycket äldre i ålder och som inte sätter sig in i sociala medier på samma sätt. Jag tänker att gränsen kan få gå mer mellan stad och landsbygd och mellan välutbildade och inte så välutbildade. Jag var och lyssnade på Nawal el-Sadawi från Egypten som var i Göteborg och pratade här veckan. Hon är feminist och aktivist från Egypten, hon är 80 år. Och hon har ju superkoll på sociala medier, så att jag tror gränsen kanske går mer där än en generationsvis till viss del. Jag tycker det är väldigt intressant, när vi pratar om Tunisien så är det lätt att de som har varit där som har egna bilder som är jättespännande. Det är svårt för oss lite att egentligen kunna överträffa det av både bilder och aktualitet. Men jag tror också att det handlar om att, jag tänker också på något vi har glömt, att innan så de här, jag tycker det var bra att det inte bara, även den här då när en annan diktator föll, Milosevic, så fanns det ju en rörelse som blev väldigt berömd internationellt. Med ett återbord och han gott av ge han i slut, va? Som fanns överallt i hela Serbien, som också var en oerhört stark liksom underifrånrörelse för att man var trött på en diktator. Så att, frågan är om de här ungdomarna, många av dem gick till välbetalda jobb sen och olika både tv- och mediekanaler, utan att de hade journalistisk bakgrund och blev liksom en form av mediepersoner. Men det som är intressant här, som jag skulle egentligen vilja fråga till er, om ni tror som har varit där, om de här ungdomarna, vad kallar de ungdomarna då, att de är så liksom negativa till det politiska systemet som det är naturligt att de har levt i en diktatur, och att de tänker, är det kvittar liksom, varför ska vi rösta? Och så finns det då andra som är lite mer organiserade, de här som vi varit inne på innan, som jag försökte säga i inledning också, de här så kallade mer extrema, eller konservativa om man ska kalla det, som då kanske då vill har lättat att mobilisera även landsbygden och människor som då lyssnar på deras retorik. Även i Tunisien är ju ett sånt parti nu på gång ju, som jag inte riktigt tyvärr kan, men jag tror du nämnde det. Precis. Och det är också viktigt att beakta, och jag skulle vilja fråga er, hur ser ni på unga människors tilltro till ett demokratiskt, politiskt alternativ? Det är min fråga till er. Jag vet. Till exempel så ett ganska skrämmande exempel är till exempel när vad är det han heter, piratpartist i Tunisien. Jag vet att det är ett piratparti, men jag vet inte. I alla fall, han blev vald som politiker, som ungdomsminister i Tunisien. Problemet med det var att alla hans, även nära vänner, kritiserade honom för det. Att han tog den posten. Och det finns liksom inte någon tilltro ens till han som är deras vänner. Så det var ett sätt att illustrera att nej, det finns nog inte så mycket tilltro. Men det är klart att de vill ju se en förändring. Men jag har frågat många av de här aktivisterna, varför blir inte ni politiker? Alltså, det är ju de som borde leda landet. Men till exempel Wael Abbas är helt ointresserad av dem. Engagera sig politiskt, för att de är så vana att göra det de gör, och det är att blogga och rapportera, och Wael till exempel är journalist från början, det är det han vill göra. Och många är inte beredda att gå kanske ett steg extra då för att bli politiker, fast man inte vill, men för att det är landets bästa. Det nämndes som social, förlåt, varsågod. Jag blir lite glad över att vi sitter lite svarslösa faktiskt. För det betyder att vi är lite eftertänksamma och inte så snabbt har svaret på en verklighet som inte är vår. Och det tycker jag är bra. Det andra vi gör är att vi utgår ifrån vår världsbild när vi säger att är det då så att äldre blir diskriminerade? Ja, men om vi tittar på länder som Egypten och Tunisien så ser familjekonstellationen väldigt annorlunda ut. Det kanske är en i en stor släkt som har tillgång till internet och till bloggandet och till detta. Men det betyder ju inte att den personen är förbehållen den informationen, utan den informationen finns ju i hela den familjen. Så att man utnyttjar varandra och närheten till varandra och relationer på ett helt annat sätt. Och det tror jag inte att man ska glömma bort. Det nämndes om att sociala medier prioriteras över de statliga medierna.
Och då undrar jag, kan man ifrågasätta sociala medier då? Kommer det komma någon gräns där man kanske man ifrågasätter om det man ser på ett YouTube-klipp är på riktigt eller om det är tillgjort? Vad för kritik kan det finnas mot sociala medier? Det är det som just med, du nämnde Iran tidigare här. Det fanns ett exempel då det uppstod ju en massa inställt journalist då i samma ögonblick om de tog bilder med mobilkamera och så vidare. Det var någon som noterade, det var någon som blev illa tilltygad, kanske rent av boken, men låg i alla fall väldigt blodig där. Och det stod massvis av folk och plåtade alltså, men ingen som hjälpte vederbörande. Och det här, det var ju någonting som upprörde också, det fanns ingen liksom, han var ju väldigt illa ute, jag tror personen frågade dog alltså. Men alla lekte journalister i detta. Men det är ju partsinlagor, va? Det är ju det. Alltså, när du har, det är ju när vi bedömer material som kommer in till oss så försöker man också, alltså när du jobbar till exempel med internationella nyhetsbyråer och så vidare, man skiljer ju väldigt strikt på news och views. Annars så fungerar det inte helt enkelt. Va? Men du får från bloggare och andra Twitter, du måste, det kan du ha som ett komplement till, så ser jag på det. Det kan vara som ett komplement till den så att säga mer reguljära, traditionella nyhetsbevakningen. Men ännu är det inte som så att det kan ersätta det. Det är ju långt därifrån alltså. Utan det kan ge fördelar till exempel att idag om någonting händer på en avlägsen plats där det inte finns journalister. Att de kan meddela att detta har hänt och så vidare. Så att du får någon form av information med, sen, med alla de reservationer för vad är källan, vad är avsikten med detta, är det kan, de kan ju ta på allt möjligt så att säga. Och det är ingenting nytt i sig att, jag menar, tyska anfallet på Polen var ju också en sån där mediekupp, USAs krig i Vietnam, Tonkinitten Betsot, som också de erkänner nu. Pappren avslöjades här om året att det lyftes att jag visste det här hittar vi på bara för att få en förevändning. Alltså, så det är ingenting nytt alltså. Så kan ju också sociala medier användas naturligtvis. Det gäller att vaksa på det. Jag håller med om det, men jag tror också man måste, även lite som du var inne på, att varför använder man inte, för jag menar alla kan ju inte vara i ett skrå, alltså det är på något sätt att man måste ändå med tanke på det som nu händer, och jag menar Al Jazeera är kanske den bästa kanalen på att vara inne på views, man är inne ofta och tangerar liksom, och de är ju snart mycket större än många andra, de kommer ut på många språk och så jag tror att i en svensk kontext och kanske även en del andra länder så är Al Jazeera väldigt partisk. Men samtidigt så tar de ju upp väldigt svåra ämnen. Nu avgick ju han, chefen, ganska nyligen här och hade synpunkter på det. Jag lyssnade på någon av de här radioprogrammen som intervjuar honom. Och jag tycker ändå att jag tror vi måste tänka till här att det här är, och jag menar, om vi nu vänder på andra sidan, om vi håller med unga människorna som kanske då inte är liksom aktiva i något parti, men ändå liksom en del av en revolution. Samtidigt som vi har, när det gäller Iran så kan jag inte låta bli att säga det att jag läste en artikel av en utländsk som just påtalade just det här ämnet att Barack Obama faktiskt på YouTube skickade ut en nyårshälsning till iranierna. Det är en ganska stor detalj och då kan man ju säga att det är ju verkligen partiskt. Det är också liksom att använda den moderna medien liksom som världens mäktigaste person. Så att jag tycker att här finns det liksom anledning, jag vill bara liksom stillsamt reflektera och inte argumentera mot någon, men jag tror att vi måste ta in oss att förändring innebär att man bryter med gamla normer. Sen kanske man själv inte tycker om att man bryter mot de gamla normerna. Det får man faktiskt försöka hantera. Det är det jag vill säga. Lite argument, ingen kritik, men jag vill ändå säga att det här behövs vi vara med i förändringen. Man kan inte beskriva förändringen utan att själv vara beredd att också förändras i sätt och hur man ingenting har ju förändrats för att de här nya medierna kommer. Det gäller ju fortfarande journalister, kolla, dubbelkolla, trippelkolla, kvalitetskolla. Verkar detta förnuftigt, går det helt på tvärs med vad du vet sedan tidigare så att säga. Där erfarenhet betyder väldigt mycket så att säga, att du har en, om man talar om en gatekeeper på redaktionen, någon som filtrerar och slussar, eller kolla upp detta, lägg ut det här. Va? Det går väldigt fort till exempel i ett krig, det blir alltid så fort kriget
när krig bryter ut så blir det alltid mindre tid för eftertanke. Man måste vara, om man ser det komma så här, då måste man läsa på ordentligt och förbereda sig på alla möjliga sätt. Och sen har för sen när det blåser till så här, då har man sin erfarenhet och sitt förhoppningsvis goda förnuft att sortera det som kommer in alltså. För det görs ju från alla håll och kanter hela tiden. Hela Kosovo-kriget var ju som när man klockan tre gav NATO en presskonferens där man du kunde se hur media, så att de fick med sig media hela tiden alltså. Helt okritiskt alltså. Och detta är ju 99 så att säga, inte långt tillbaka i tiden alltså. De svalde det med hull och hår va. Så att man kan aldrig vara nog vaksam. Sen ska man kanske inte alltid ställa sociala medier och traditionella medier mot varandra som om de är helt väsensskilda. De lever ganska mycket i ett parasitiskt förhållande på varandra också. Att på sociala medier så rapporteras och länkas det till traditionella medier och traditionella medier suger upp information från sociala medierna. Så det är inte alltid som man kan ställa dem på varsin sida, utan ibland måste stå dem tillsammans i mitten i någon mening. Det finns ett historiskt exempel. Alltså jag vill jättegärna historisera internet eftersom det är så nytt. 1991 så har vi det första exemplet kan man säga utav nätaktivism eller där internet spelar roll. Och det här är alltså före vi får World Wide Web och liksom webbläsare och sånt. Då finns det under statskuppen i Moskva så ockuperas TV-huset och det finns ingen nyhetsbevakning. Och då finns det en modemlina som går via Finland. Och vad är det man pratar om i det här liksom chattprotokollet som är före World Wide Web? Jo, då sitter man och skriver vad som är rubrikerna i Frankfurter Allgemeine, BBC och så vidare. Man sammanfattar de traditionella medierna och försöker liksom genom den här långsamma kopparlinjen genom Finland så kan en väldigt liten grupp entusiaster veta om torget är ockuperat eller inte, var pansarvagnarna är, för att det kommer bara igenom den här liksom kanalen under kanske ett dygn. Så att internet och de traditionella medierna har alltid funnits på samma arena, även om de fungerar väldigt olika. Jag tycker det är lite svårt att veta vad man pratar om när man pratar om just de här bloggarna och sociala medier och så. Det här är ju inte personer som har gjort det här över en dag. De har ju hållit på i 15 år minst och jobbat med det här mycket längre än vad i princip varenda svenska journalist kan säga att de har gjort. Och jag tycker det måste vara i åtanke när man pratar om att de har garanterat, till exempel Samuel Hamalawi, som förmodligen är den som jag vet är mest källkritisk och går igenom allt flest gånger och är hårdast mot sina egna nyheter och är så på alla sina vänner också, som också är bloggare och vad det kan vara. Men de är ju självkritiska också. De är ju journalister i mina ögon. Det finns liksom ingen delning där. Det är bara det att de använder ett nytt sätt att arbeta. Och jag tycker det måste man ha i tanke. Men sen så när vi kommer till just hur man, alltså hur man ska jobba på och ta dem och närma sig varandra eller så tror jag att det måste in nytt blod, tror jag, där, för att det ska hända. Om man liksom inte är en del av den här rörelsen så blir det jättesvårt att man ska som svensk journalist och börja twittra helt plötsligt bara för att det är ett krav. Jag tycker liksom att då kan man väl hitta en person som verkligen kan det. Och inget ont om dig, men jag vet vi är väldigt många som är så. Och jag har själv också hamnat i det genom att jag har jobbat med Svenska institutet och hamnat i den här sfären med de här till exempel egyptiska som jag anser då experterna. Det som var problemet där var att man tog dem till Sverige för att utbilda dem. När det var de som satt liksom på den här kunskapen. Så man tittar på dem som att de inte kan mer än dem. Och det är ju liksom ett grundläggande problem då, kan jag tycka. Jag tar det här. Jag är inte ute efter det här. Alltså jag tycker man måste veta i vilken kulturell omgivning, vilka traditioner man jobbar. Och då behöver inte gå till Nordafrika. Det räcker att titta på Europa. Italien, ett land som jag besöker. Alltså,
enklaste taxichaufför kan tala om för dig, du måste ju veta vilken politisk färg den tidningen har, annars är det ingen mening att läsa den och så. Och det löper från första till sista sidan, eller brittisk press för den delen, med något undantag eller två. Är de för eller mot euron, då märker du på alla, i alla artiklar rätt igenom, så att säga. Så det här måste man ju veta, så det är inte att det här är nytt, utan det är bara, det här måste vi kunna, vi vet väldigt lite, vi har haft tradition, vi vet ju att det var, den officiella bilden har ju varit genomgående och hyllat ledarna, så att säga. Så det är klart att de har misstro mot journalistik, va? Men är de, hur, var står de själva, skiljer de själva på News of Views, det vet ju inte. Det är ju väldigt nytt för oss som tar emot information där. Det är ju många, i de flesta länder, i min erfarenhet, skiljer man inte på News of Views. Det är en minoritet i världen som gör det. Jag skulle bara säga, det var lite så jag tänkte med Twitter när jag började väl här i årsskiftet någon gång. Att här sitter det folk som faktiskt är på Tariftorget, eller de är i var de nu är någonstans, och rapporterar att live detta hände. Vad ska jag, alltså, ja, nu ska jag gå och käka lunchmacka. Vad ska jag twittra om då? Det blir lite fånigt. Nu vet jag att jag är först och har känt att jag är nybörjare på Twitter. Liksom. Det finns säkert massor som jag kan vidarebefordra information, och jag kan länka till artiklar och jag kan göra massa saker. Men just hittills har jag känt att jag har mer att lära mig än vad jag kan komma med just på Twitter. Men det du pratade om innan, om man kan lita på sociala medier. Alltså ett YouTube-klipp eller en blogg får man ju granska på samma sätt som man granskar en bild. Det finns ju bildmanipulation och har funnits hela tiden, att en bild har tagits någonstans i sig på Gaza eller någonstans, och så säger man att det här föreställer någonting, och så visar det sig att taget i ett helt annat sammanhang. Så man får ju alltid liksom dubbelkolla det. Så finns det ju den här bloggen, vad heter den, Gay Girl in Damascus, va? Som det visade sig att det var en irländsk man som låg bakom. Det var inte alls en syriansk tjej, utan det var någon som utgav sig för att vara detta. Och det tycker jag är jättesynd, för att på något sätt så drar det ner. Då får det, tror jag, så gammal media och väst, och tror, jaha, men är det så det funkar med bloggarna? Det kan vara precis vem som helst som står bakom. Men det finns ju så oerhört många bloggare som är de utger sig för att vara. De allra flesta måste jag ändå tro är det. Så att, ja, men man får ta med det i bilden också. Jag tillägga en viktig sak. Det går jättekort. Alltså det är ju självcensurerande också. Hela internet är uppbyggt så att det är ju människor som är där. Så det finns ju en algoritm som inte finns, men som ändå gör att informationen sållas ju ut innan den når fram. Och det är ju det som är framtiden. Jag tror inte att det går inte att förneka den biten. Det är så det kommer se ut, vilka som länkar till vilka artiklar. Och det kommer vara jätteviktigt. Nu börjar vi med min herres fråga. Kan vi inte tända så vi får se publiken? Jag tycker det är hemskt oartigt att inte se vem som ställer sig. Det är Gunnar Hök som kommer ställa frågor. Gunnar Hök som kommer ställa frågor. Gunnar Hök kommer från Falköping. Jag undrar vad som har hänt om 10 år, eller 20 år. Och kanske regimerna har lyckats ta död på sociala medier. Det finns ingen regimmedik kvar. Vad ska vi ersätta det med i så fall? Eller, vi har ju sett i Kina på andra håll att man kan stoppa de sociala medierna. Och jag har det som en möjlighet att det försvinner om 10 år. Det som man kan säga generellt är att för att ett land ska vara delaktiga i den integrerade världsekonomin, så finns det inget land som har lyckats att inte ha internet, med ett undantag för Nordkorea. Det som är farligt då är det som händer i till exempel Kina, där man har ett helt maskineri för att i detalj censurera internet. Att gå mot den kinesiska modellen, som är den mest, vad ska man säga, intelligenta, om jag får sätta det in i citationstecken, sättet att hantera information. Då tror jag att för att vi ska hindra att om 10 år så är hälften av jordens länder som Kina, då måste vi också titta på vad vi gör oss själva i Europa.
när vi till exempel ser i EU att det kommer förslag om att internet ska filtreras, internet ska övervakas mycket mer. I Sverige har vi diskussioner om att till exempel, vi minns FRA-lagen kanske, även om det var ett tag sedan. Jag tror att för att man ska motverka att vi hamnar i en sån situation som inget land kommer stänga ner internet. För då går man bankrutt. Det är det som kallas för Volvo-effekten. Kina måste ha internet för att Hisingen och Kina ska kunna prata med varandra. Men för att vi ska undvika den kinesiska modellen så måste vi stoppa de här försöken att reglera det fria nätet var helst de dyker upp. Också, vi pratade lite här innan i pausen, att jag tror också att den här kommersiella kraften, globaliseringen är ju både intressant för Kina när det gäller att tjäna pengar, men baksidan är att det finns inslag i detta som inte är så trevligt för den sittande regimen. Och det är klart för de här privata aktörerna som är ute på den stora marknaden, jag tror att det vore bra att unga människor också då, via alla dessa mediekanaler säger, vilka var det som stängde ner i Egypten? Vilka bolag, de stora, det kunde också de traditionella medierna säga, det är också ganska viktig information till allmänheten, så att det här är de som är aktiva, liksom demokrati, liksom missbrukare, om man ska kalla det, jag vet inte vad man hittat orden, som försöker förhindra en yttrandefriheten. Det hade ju också rent kommersiellt varit intressant, och jag tycker faktiskt att vi har varit väldigt flata mot de här. Även Google har fått vara den som har fått något sätt ta den här. Google har ju varit kritiserat naturligtvis i för Kina framförallt. Jag tror att den här kraften måste också komma från valet underifrån, som också ställer krav på att de faktiskt inte kan släcka ner det här. Jag tycker det är en viktig tanke som jag vill dela med mig. Eller, vi måste hinna med fler frågor. Min herre, du hade viftat. Jag har inte så stark röst, men jag får låna en mikrofon. Mitt namn är Kumar Svider, jag sitter i FN-förbundets styrelse. Jag har en fråga till er. Den situationen är så att de flesta, vi i västvärlden, har varit goda vänner till alla de diktaturerna som har fallit nu. Och sen, de som har tagit tillfälle över makten är också diktaturerna. Fram till sin god var de vänner och kollegor. Det är en väldigt konstig situation vi har hamnat. Naturligtvis det är folket där nere har ansvar att se till att bevaka att revolutionen ska inte stjälas som det har hänt i Iran. Men vad har vi i västvärlden för uppdrag och ansvar? Hur kan vi hjälpa till att de länderna utvecklas på ett demokratiskt sätt? Ja, om vi tar Irak som exempel, där bestämde USA-administrationen att den gamla, alltså möjliga scenarier för att jag bara skissa på, och då inga representanter för den gamla regimen skulle tjänstgöra den nya regimen. Vilket ledde till ett enormt kaos för den gamla regimens tjänstemän, politiska hantlangare och så vidare. Det var ju de som hade kunskapen och erfarenheten. Så att det har skrivits väldigt mycket om det efteråt. Hur ska man bete sig med nästa regimfall? Så där ska man inte utnyttja de gamla krafterna. Plus att de som har jobbat under Gaddafi och de ställs vid sidan av, så blir det ju en väldigt politisk motkraft också. Ska man inte integrera dem i samhället? Så det finns inget givet svar. Sen västvärlden beter sig, ja, det är väl någonting som ledarsidorna får moralisera över. Jag tycker att det är väldigt viktigt att komma ihåg här att jag kommer tillbaka till det som jag sa tidigare när vi pratade om vad biståndet kan göra, så handlar det om ett ägarskap hos folket, inte bara hos staten. Och det är ju viktigt för oss att vara väldigt noggranna med vilken del vi stöttar och att dra oss tillbaka från stat till statsstödet när vi ser att det här är en icke-demokratisk stat, någon som faktiskt inte går fattiga människors väg. Men däremot att dra tillbaka hela det stödet från det landet kommer bara skapa ännu större misär för människor som lever i fattigdom i det landet. Så att det här är ju hela tiden en balans också, att väga för och emot. Vad är det som ger signaler om att vi är vänner så att säga med regeringen, och vad är det som vi gör för att människor ska få ett drägligt liv och kunna ta sig ur fattigdom, för att det är den vägen som vi måste gå för att internt
att människor i länderna själva måste ges möjligheter att förändra sin situation så att de kan resa sig mot det som är en regim som de inte vill ha. Alltså det är oerhört viktigt att se den inre kraften i de här länderna som de aktörer som vi måste stödja, och det måste vi hela tiden tänka på och väga för emot, och vi kommer göra mängder med misstag i det arbetet, men jag tror att det är väldigt viktigt. Jag måste ta sista frågan. Vem var det som viftade? Varsågod. Jag undrar alltså det här, det är nya demokratier, de har inte haft demokrati på 25 den av 40 eller andra då. Ska vi i västvärlden lägga oss i hur man bygger upp demokratin i de här länderna? Eller ska vi låta dem få, vi ska ge dem resurser och kanske hur vi har gjort. Men ska vi göra som USA gjorde på 70-talet vad gäller Nicaragua när det uppstod en ny demokrati där man inte godkände det. Utan man gick in och försökte styra som man har gjort på olika håll och kanter. För där var det ju en ny demokrati som kunde ha gått åt vilket håll som helst. Men ska vi införa våra demokratiska regler i dessa länder? Eller ska de få utveckla någonting nytt som aldrig har existerat förut? Ja, jag tog ordet. Nej, men det är lite ledande frågor som du ställer. Mm. Men jag tror att det är oerhört viktigt att komma ihåg att det finns inte one size doesn't fit all. Och att jag tror att precis som du säger så måste, alltså människor måste få en möjlighet att utveckla det som passar i den kontexten där de befinner sig. Men sen så i det kommer det ju behövas resurser och erfarenheter. Men låt oss vara noga med att det är inte vi som sätter agendan utan att det är länderna själva som efterfrågar det stöd och hjälp som de behöver. Vi är väldigt snabba på att säga titta vad bra vi är och titta hur vi har fått det här, men vi hade ett helt annat utgångsläge och man hade ett annat utgångsläge i andra demokratiska länder, så jag tror att det är väldigt, väldigt viktigt att vara väldigt försiktig i detta. Nej, jag tänkte att jag ska inte som journalist säga vad som är bäst hur en demokrati ska utvecklas. Jag tänkte bara som i Tunisien och även i Egypten, islamistiska partier som finns där. Det är så väldigt lätt att byta på oss våra västerländska glasögon och vet precis hur de fungerar och hur de är minsann. Och där tänker jag att vi inom medierna har en viktig uppgift att man försöker prata med, att man försöker liksom visa på olika, vad ska man säga, vilka olika åsikter som finns, så att det finns nyanser inom islamismen också. För jag menar, om Tunisien går till val imorgon och så väljer 25% det här islamistiska partiet Ennahda, men då gör de ju det. De som jag pratade med i Tunisien nu i veckan, han sa att det enda vi vet om valresultatet är att det kommer att bli splittrat. Vi kan se att det inte är ett parti som kommer att få majoritet. Om ett parti får 25% så kommer ett annat att få 15 och 20 och så. Så att det tycker vi är jättebra, för det enda vi vet är att vi vill inte ha en person som styr. Vi är sjukt trötta på det. Blir det många så blir det jättebra. Liksom. De delar på det. Så tycker inte jag att vi ska kanske lägga värderingar i vilka som vinner och sånt. Alexander, Johnny och sen måste vi avrunda. Det är en person som har suttit och viftat jättelänge. Vi tar in din fråga då istället. Ja, jag undrar alltså, hur motverkar våra egna regeringar att samarbeta med säkerhetstjänster med tvivelaktiga mål? Det är ju dokumenterat Uppdrag granskning. Jag kan ta det i mikrofonen. Jo, jag undrar hur motverkar till exempel våra säkerhetstjänster samarbeta med Egypten som de gjorde? Det visade sig Uppdrag granskning. Okej, genom andra men ändå. Och framförallt, varför säljer vi vapen till dem? Vad är det för någonting? På vilket sätt kan det bygga en demokrati? Jag menar, okej, vi har en omsättning på 11 biljoner eller vad fan nu är. Det spelar väl ingen roll, men alltså, vi ska ju tänka på andra människor och vad det nu är det heter i Sverige. Men varför säljer vi vapen till dem? Jag fattar inte alls. Kan någon förklara hur man får våra egna regler att sluta med det? Vi kan ha ett svar på det. Måste vi verkligen avrunda. Är det någon
som vågar ta sig an den frågan. Det enda jag kan säga i det är att vi har någonting i Sverige som är politik för global utveckling. Och den politiken ska bidra till att alla politikområden i Sverige främjar utveckling i de länder som vi också jobbar med utvecklingssamarbete i. Och den uppmanar jag alla att verkligen trycka på när ni pratar med era lokala politiker och så, och ifrågasätta just det som du säger. Och där måste vi avrunda. Tack för en jättetrevlig dag. Väldigt lärorikt, väldigt härligt att ha så många deltagare, så många engagerade. Enligt tradition så får alla deltagare ett tryck utav årets FN-tryck. Ja, varsågod. Sen måste jag förlåna mikrofonen jättesnabbt här, och det är för att jag vill göra lite reklam för att vi har ett traditionsenligt seminarium inför MR-dagen också. Den